Hej och hjärtligt välkomna till Önskestunden dragspels special. Ja visst, drömmen om Elin Kalle Julabos gamla version. En värdig start på denna lilla önskestund med dragspelslåtar. Hjärtligt välkommen Oskar Appelqvist. Tusen tack Mikael Strömqvist. Den stora dragspelsstjärnan Belja Oskar från Ramdala. Ja, ja, men jag är nog en av de mest legendariska Belja-spelare från just Ramdala. Kan vara den enda också faktiskt. Men det är kul att man är något. Så kan vara Belja-dragare. Ja, ja, precis. Ja, Kalle Julabo skrev denna. Ja, ja det, jag spelar dragspel och kan spela dragspel, men inte så där liksom supernördig. Det sitter garanterat någon där hemma som app för att prata pojkarna om, tänker jag, som kan läxa upp oss. Men så han har ju spelat in den i många, många versioner. Liksom, vet du vem som har sjungit in den? Nej. Det har ju Tommy Körberg gjort, och han låg ju såklart på Svensktoppen med denna fantastiska melodi. Aha. Det året var 1969. Låg han 8 veckor med drömmen om Elin. Ja. Så var det med det. Ja. Vi tänker bjuda på en mängd olika dragspelsmelodier i lite olika tappning. Och vi ska ta och spela en låt som heter Havsörns kaos. Ja. Och det kan man ju undra, varför heter den så? Ja, men och det är lite kul, för ni har haft en herre som heter Hans Ahlstedt här i flertalet gånger spelat. Och han och jag var ute på turné, och då spelade vi just, fick jag lära mig denna låten. Och den heter ju egentligen då Havsörns vals. Ah. Men vi har liksom hotat upp, poppat till den, om man nu får uttrycka sig så. Alltså lite mer, ja, lite svängigare på något sätt. Och det är en version som Öster med resten har spelat in. Just det, och därav blev det Havsörns kaos. Ja, precis. Så Jonas Castell på kontrabas skulle vi kunna börja på ett fint sätt. Thank you.
valstakt där på slutet. Oj. Mitt i allt kaos. Ja visst, det var ju alltså Evertobs Havsörns vals i lite upppoppad version. Ja, upppoppad var namnet. Nu ska vi inte svänga till det, men vi ska svänga musikaliskt åt en annat håll. Jag tänker lite underhållningsorkester är vi inne nu. Att man kan se, vi kan se oss som liksom, en trevlig musikskiva. Jag ser omslaget framför mig. Kanske men verkligen så här, underhållnings kanske till en cocktailparty någonstans 66-67 kanske, eller kanske till 72 eller någonstans där med någonstans där. Ja. Ska vi se. Thank you.
Besame mucho heter den, va? Ja, det heter den. Och vet du vad det betyder då? Nej, på svenska. Jag kommer från Ramdala så att där och spelar dragspel, så det är de två och sen såna här konstiga ord liksom. Det, nej. Det betyder kyss mig mycket. Aha. Det skulle jag sagt innan. Just här och nu, eller? Du har spelat på ett helt annat sätt. Ja, det tror jag nog faktiskt. Ja, en kyss av en dragspel, det är... Det är något. Ja, det är något det. Apropå kyss. Ja, apropå kyss så ska vi spela nästa visa som heter Nudistpolka. Det går lite åt det erotiska temat här idag. Ja, det är så när man har med dragspel att göra. Det blir lätt åt det hållet. Det blir lätt så. Evert Taubes Nudistpolka. Ja, den är klurig den där. Ja, det är klurigt och det går fort här. Ja, det gör ju det. En berömd version av denna är ju Cornelis Vreeswijk. Ja, precis. Sjöng in. Men jag gör Vardenius på bas faktiskt. Ja, jag spelar elbas på den. Mm. På tal om bas, vi har ju en eminent basist med oss. Han heter Jonas Castell. Hej, trevligt att vara med. Ja, nu ska vi ge oss på någonting här. Vi ska spela en slängpolska efter Byskalle. Och Byskalle, det har jag faktiskt läst på lite grann här. Byskalle, han levde vid sekelskiftet mellan 1700- och 1800-talet. Och spelade nyckelharpa. Precis. Han har ju fått väldigt många såna här, mycket musik uppkallad efter sig. Och detta är ju då en slängpolska efter Byskalle. Liten kuriosa till här då. Och det är att den här melodin är faktiskt med som ett av ledmotiven i ett dataspel. Ja, jag slog upp det och sa det. När det Civilization 6. Liksom, ja, när man är i Sverige. Ja. Så då är det denna och Helan går som just det. Finns med som dataspelsmusik. Ska du inte säga vem som har önskat den här? Eller ska du ta det efter? Eller? Jag tycker det är så kul att det är någon som... Just det. Det är ju önskestund och vi har ju fått en önskad av... inte mindre än Johan Sjöström. Ja. Fågelmaras stolthet. Ja, precis. Jag börjar då. Thank you.
Släng polska efter Byskalle, känd från datorspelsvärlden. Ja, jag tänkte på, har du mycket, du har ju mycket spelmän och så i släkten. Har du någon dragspelare? Liksom? I släkten liksom? Ja, i släkten. Ja, men min syrra spelar dragspel. Hon spelar ju det här fuskspelet, knappspel. Aha. Men hon spelar dragspel och sen, ja, min farsa spelade dragspel när jag var liten och mossa lite med. Men min största idol när jag var liten var ju en dragspelare som säkert, om det sitter någon som är kanske har lite över medelålder liksom, som var ute på den tiden. Så Magni Almqvist var en ganska välkänd dragspelare för. Han finns tyvärr inte med oss längre. Men det var min största idol när jag växte upp. Tillsammans med Roland Cedermark, naturligtvis. Ja, ja, ja. Jag har faktiskt gett blommor, gett ros till Roland Cedermark. Oj! 6 år gammal på Regnsboda Brunn. Det är coolt. Ja, det är häftigt. Ja. Mm. Ja, det var roligt att säga det med knappdragspel. För jag har också lite spelman faktiskt i min släkt. Jag har bland annat morbror Börje som är en fantastisk spelman och moster Ann-Margret. Men de spelar ju också, de spelar ju knappdragspel. Ja. Så de säger att det där är fusk. Ja, det är ju så. Det skulle väl kunna den tvisten tar aldrig slut. Nej, det gör eller inte fusk, det. Eller fusk, det är inte det. Det är ett annat instrument. Ett annat säkert. Instrument, som sagt. Ja, vi ska gå vidare. Vi har ju fått en önskan ifrån Ida att vi ska spela en låt som heter Klöversnoa. Ida Haglö, den är för dig. Ja, det är bra. Det är ös här uppe. Varmt och gött. Belja Oskar har gjort det igen. Klövesnoa. Vem har skrivit den här? Är det, jag tänker att det borde vara någon Gärdestad, alltså Ted Gärdestad. Men är Gärdestad. Det, ja, det är han. Jag tänker att det skulle kunna vara att Benny som var med på en Benny jag tror, Andersson. Jag tror han producerade skivan faktiskt. Han var nog med på ett hörn. Ja, fin bit, tänker jag. Är det mycket bitar idag? Det är inte så mycket, tänker... Idag är det fina bitar. Ja, det är mycket bitar idag. Ja. Jag får ta och lugna ner lite. Vi får lugna ner oss lite grann här. Vi ska spela en kanske en av de mest kända valserna. Kalle Schewens vals. Jag lägger mig på ett plus 5. Åh, det är fint.
Kalle Schewens vals, skriven till Carl von Scheven hette han faktiskt. Och skriven då av Evert Taube till den här Carl von Scheven. Ja, kära vänner, det börjar närma sig slutet. Det är otroligt, man känns som att vi har precis börjat. Ja. Men det är för att du spelar så fort på dragspelet med. Ja, det går undan här. Men nu är det dags för dragspelarnas liksom, dragspelslåt. Alltså, kanske det mest, alltså, för dragspel är ju ibland inte så populärt instrument. Alltså många som ogillar dragspel och sådär. Men man kan liksom inte, man kan inte värdja sig mot nästa melodi. Liksom. Ingen Nej. Kan bli arg på den här låten. Det är lite som dragspelets Smoke on Water som ja. Vi ska ja, verkligen. Riva av här nu. Ja. Mm. Och detta blir sista melodin för idag. Om ni vill skicka in önskelåtar hit till önskestunden som vi sänder här ifrån Region Blekinges lokaler. Då gör man så att man skickar ett mejl till info@musikiblekinge.se. Så man kan skicka in vilka önskningar som helst. Vi har olika artister varje vecka och ibland lite olika tema. Och detta var ju dragspelstema med ja. Oscar. Och det finns ju mer dragspelsmusik man kan spela ute. Så bara, det kanske blir en gång till. Man vet inte. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Också stort tack till Jonas Castell. Och vår eminenta hustrummis, han heter ju Kristoffer Johansson. Själv heter jag Micke Strömqvist. Svenne, han fixar med kameror, Nordic Frames. Och Oliver har vi som sitter och kör ljudet. Här kommer sista melodin, och inte vilken melodi som helst. Det är Viggen. Viggen som helst. Tusen tack för att ni tittade. Det är önskestunden. Skicka in era önskelåtar till info@musikiblekinge.se. Tack och hej!